Välkomna Sparpodden avsnitt 260, eller som Jocke skulle säga 260. Volvo 260. Yes. Med mig Alexander och <laughs> Jocke Bornholm. Och sen har vi ju ett kärt återbesök för er lyssnare. Ni känner igen honom. Peter Benson. Eh, hej allihopa! Kul att vara tillbaka. Kul att ha dig tillbaka Peter. Tack Alexander. Det är en het, het, het eller hetsk, rent, nej, vad säger jag? Rapportsäsong. Det är mycket rapporter som levereras just nu och det är ganska stökig utveckling. Så det är därför jag tänkte att vi ska ha med det här nu, Peter. Det har efterfrågats att få lite mer rim och ranzo, razon. Nej, vad säger man? Rim och reson? reson. Resonerande. Ja. Nej, jag vet inte, jag dribblar och snubblar. Ja. All... Så exalterad över <laughs> denna våg av rapporter som kommer in. Ja, jag tror det med. Ja, men jag tror att man mellan raderna där kunde tolka vad jag ville ha i alla fall. Vi <laughs> okay. hoppas ja. på det. Ja, men, vi får se vad det blir. <laughs> men, men det, det händer ju mycket på börsen nu, Peter. Ja, det stämmer. Det händer mycket på börsen just nu. Hinner du med att läsa alla rapporter? Svar nej. nej. Eh, och Den som påstår att eh, hen hinner med det, kanske eh, läser slarvigt eller väldigt, väldigt snabbt. Ja. Eller skarpa med sanningen. Svårt att veta. Eller då kanske man ska förklara för den att det är första faktabladet, det är inte rapporten. Nej, just det. Nej men jag bara. Ja. Bankrapporten är ju i snitt 73 sidor ja, så här långt. Det är ju som en, en, en lång årsredovisning för några år sedan och nu är det en bankrapport. Så, så att det är ju rätt mycket information att ta till sig här. Men av nyfikenhet då, för bankrapporterna är ju lite speciella. Det är höga regelkrav och det är mycket de behöver redovisa. Behöver man läsa allting? Går du när du Behöver? Man kan ju alltid läsa så mycket som möjligt. Men Behöver du läsa så mycket för att bygga din uppfattning? Det är en samvetsfråga ja. och det ärliga svaret oss emellan i det här rummet är ja. ju att jag behöver inte läsa allt det. Nej. Det är ingen som lyssnar. Det är ingen som lyssnar. Det. Nej, nej, så men vet man ju vad det är man söker efter också. Ja, ja. det är mer som ett uppslagsverk. Att... Det var det jag ville komma till. Ja. Så att, så att naturligtvis plöjer man till de där 73 sidorna. Det finns väl ett par tre bankanalytiker, möjligen, som, som, som tittar igenom allt det där, men inte mycket mer tror jag. De, de allra flesta investerare de läser ju första sidan, vd-ordet. De revisorn läser ju igenom alla. <laughs> oh, ja, äh, äh, Det är ju knappt alltså. Inter äh, får man säga så här, Revisorn gör ju inte det. Nej. Han har ju andra som gör det. Ja. Han bara signar ju av. Liksom. Små revisorsnissar. Ja. Mm. Så det, ja, det stämmer. Kanske läser delar av den. Ja. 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 Nej, men, men, men rapporter läses ju. Marknaden är ju så här, aggregerat oerhört smart, men enskilda investerare eh, har ju inte möjlighet att processa mer än en bråkdel av all den här informationen. Så är det ju verkligen. Så man, måste, man får ju välja sina strider och, och, och inte ha ångest för att man inte hinner till eh, Svedbergs rapport över hur det gick i Europa i Q3 till exempel. Ja. Men det är det som är också är skönt att skicka med lyssnarna. Just att man bygger upp den där färdigheten med tiden. Vad är det som har högre relevans och vad är det som spelar mindre roll för kurspåverkan senare. Ja och inte minst vad har mest relevans för en själv. Ja. Alltså man, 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 det är en god idé att läsa lite mer i de bolag som man faktiskt har aktier i. Ja. Så, att, så att det, Man får ha sin egen agenda helt enkelt. Men Av, av nyfikenhet, vad är det ni fokuserar mest på när ni läser rapporter? Vad är det ni liksom direkt hugger? Vad, vad kollar du efter Jocke? Resultatet är ganska trevligt att kolla på. Ja. Ibland glöms det nästan bort. kan jag tycka. Men, men, men det är väl ett starkt fokus. <laughs> men, men det är ju olika, olika perioder. Nu, om vi tar bankerna då. Nu, ja. nu har jag haft mycket fokus på bankerna. Då blir det liksom att man släpper rätt mycket annat. Men, men då, är det klart, då försöker man ju bena ut eh, vad är det är som går knackigt. Och då är det mycket räntenetto och man jämför. Eh, så just nu, eh, just banker och Och Jag har haft ganska mycket, funderat ganska mycket på. Okej, okay. ja. Själv så, jag ser alltid till att läsa kommentarerna, vd-kommentarer för att få någon form av känsla. Sen vet man, det kommer alltid vara kryddade. det kommer alltid vara vinklat till det som de fokuserar på. som är positivt. Men man får ju ändå ju en bra uppfattning om vad är det som är högt upp på deras agenda. Och Vilka farhågor ser de och vilka styrkor har de? Men ibland så, jag håller med, det kan kännas så att man tappar fokuset på sista raden och på faktiska siffrorna utan spekulerar mycket. Så har det nästan varit den här perioden också, att det är väldigt mycket fokus på det som ska komma och inte det som är, och ja. är här och nu. Eh, och det är kanske därför det är så skakigt. Jag vet inte, men det ser rätt okej ut man kollar på siffrorna men sen är det alla som... Men så fort man börjar gissa, då gissar alla att det kommer bli katastrof. i princip eh, känns det som, eh, någonstans Jag vet inte. Men det gör det eh, svajigt. Ja. Mm. Vad läser du, Peter? Nej, men jag läser, jag håller med er. Nej, men jag, läser, jag läser såklart vd-orden, tycker jag är intressant. Eh, och, och, eh, resultat och tillväxt och är ju alltid viktigt, men sen så är det olika från bolag till bolag. Eh, i, i, I vissa fall är det menar, någon, någon, någon satsning på något nytt ben. Hur går det? I något annat bolag så är det kanske, här måste vi sänka kostnaderna och hur går det med den saken och så där. Så det, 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 det är ju nyanser. Um, men det är ju klassiskt att Q3-rapporterna är lite speciella. För då, då I det här fallet då, så håller vi fortfarande på med 2018, men ganska mycket har vi stängt det här året mm. och räknat in och folk har en ganska tydlig bild av vad 2018 kommer landa. Så att Avvikelser nu, de tenderar på något sätt att vara dåliga. Mm. Um, och sen så ska man samtidigt då bilda sig en uppfattning om eh, 2019. Uh, och Det är ju alltid så här med framtidsprognoser på finansmarknaden att det ser alltid mycket bättre ut om man tittar in i framtiden. generellt sett. Analytikerna liksom, det är alltid vinstökningar framåt och så där. Och sen kommer verkligheten i ikapp och den blir inte riktigt lika bra. Så även om, även om börsbolag tenderar att och, och öka vinsten så brukar de inte öka riktigt lika snabbt som analytikerna tror vid varje tillfälle. Så, och, och, och Då blir det den här att, att verkligheten hinner ikapp estimaten och då måste estimaten sänkas vid någon tidpunkt. Och det brukar vara runt Q3 så man sänker förväntningarna på nästa år kanske. Då, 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 runt, runt nu så blir det liksom orimligt, vi pratar aggregerat och, och liksom genomsnitt över tid. Runt, runt nu framåt höstkanten så brukar marknaden inse att estimaten för 2019, de är ju inte riktigt gångbara kanske och då får man ta ner dem och då kan man få de här väldigt kraftiga eh, kurs, eh, kursreaktionerna. Det är min lilla hypotes. Här, mm. Mm. Eh, Intressant reflektion ändå. Så Q3 är liksom så sanningens minut för nästa år samtidigt som det tenderar att bli... Var mer Kommer det nyheter om de innevarande år så tenderar de att vara dåliga för man har liksom redan på något sätt käkat upp mm. ja nio månader av tolv och räknat in någonting och sen så brukar det vara... Så att det, det, och Det är klassiskt att, att Q4 är det här kvartalet då folk tar massa extra kostnader och såna här saker. och Q3 kanske är det här när man liksom bara sänker förväntningarna lite på, på framtiden. Mm. Men så, och, och Också där analytiker tvingas att rätta sina ja. egna gissningar. För nu känner man att ah, nu är det bara ett par månader kvar här ligger kanske rätt fel ja. och så även ja. där, så även bolagen kanske korrigerar sina vägledningar men också att man tvingar eh, analytikerna också att korrigera sig. Ja. Liksom, ja. Det kanske man inte behövde göra Q2 för man hoppas att det ska rätta till sig. Ja. Men det gör det inte. Och det känns långt bort avlägset. Och ja. sådär. Och det kanske bara är 5-10 korrigering eh, men, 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 men det tenderar att bli 5-10 på axeln också. <laughs> I alla fall den här perioden. I alla fall den här perioden, mm. Exakt. Så det liksom mellan raderna vi säger då är att den här ganska kraftiga nedgången som har varit nu, det är ingen krasch än, det tycks det skrivas om emellanåt, men det har ändå varit en ganska kraftig nedgång under ganska fort tid. Mm. Den beror väldigt mycket på att man behöver justera ner antaganden om framtiden. Det är väldigt mycket det vi säger egentligen. Ja, det, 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 det var väl mer ett allmänt resonemang, men det gäller ju särskilt eh, i det läge vi är nu där vi har högkonjunktur men osäkerhet om, om hur, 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 lång, hur länge den kommer sträcka sig. Liksom. Ja. Och det ser, man ser tydliga tecken på svaghet i liksom, Kina eller Europa eller till och med USA på sina håll. Eh, och det är prisstegringar eh, drivet av tariffer eller kompetensbrist eller sådana här saker. Så man ser svagheter från en stark nivå. Det är väl en typisk sån här situation där man måste... Där förväntningarna på framtiden kanske behöver justeras neråt en del. Ja. Och då, då, så att, så att oktober är en klassisk börskraschmånad. Ja, Eller skakig månad ska man ja. säga. Ur ett sånt här säsongsmönster statistiskt så har ju oktober ja. varit ganska dåligt. Och ha. även så i år. Verkligen brukar... i år får man ju ja. Verkligen, så, absolut. Ja. Men, men, men det kan också vara så att oktober är en, en, eh, starten på en bra börsperiod. Man brukar säga att börsen är en vintersport eh, och att det, det ofta blir liksom bättre efter det här, den här skakiga hösten. Nu pratar jag helt generellt. Jag har ingen åsikt om hur det blir 2018, 2019 här. Men, men, eller kanske jag har, men inte vi pratar ja. om just nu. <laughs> just det. Uh, det vi, man vet ju inte, men säsongsmönstren säger ju att ja. Ja, november och framåt så brukar ju vara den positiva ja, halvåret. Exakt, exakt. Så QT är ett slags vägskäl kan man väl säga. Alltså det, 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 och med mycket osäkerhet och sen så kan det vägskälet vara att det blir jäkligt risigt eller vilket då påfallande ofta händer, är att det faktiskt blir ganska bra kommande halvår. Om vi tar det här scenariot då. Vi utgår och tänker att nu har vi haft en korrektion på börsen för att förväntningarna är lite lägre. Det finns ju då en möjlighet nu att vi har korrigerat lite för mycket och att vi får det här lite luft under vingarna. Men det är ju ett svårt antagande om man bygger det på att det är säsongsmönster som ska göra att det lyfter. För så här. Det går inte att säga att november alltid är en bra månad. Nej, nej, nej. Det här, var ju, det här eh, eh, det är ju... Det är spekulation bara. Ja, det här är ju bara helt allmänna saker hur det liksom ofta, ofta funkar. Eh, och, och lite den här logiken med, med år och, alltså kalenderår och förväntningar och estimat och sådana här saker. Men vad är din åsikt om börsen 2019? Eh, eh, <smart> eh, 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 om du inte vill ha ett jättelångt svar så, så, så säger jag pass. Jag vet inte. Jag tycker att det, jag, det, det är mitt vanliga svar. Jag tycker det är... Det, det, det är alltid svårt att veta. Eller det här, det är alltid omöjligt att veta ja. och eh, det är ofta eh, är dumt att ha en stark åsikt. Jag säga. Du brukar väl alltid säga plus minus 10 procent när <s�jup> ja. du hedgar Jocke? Ja, men det är, det är så så Man, man alltid är fel där. när man gissar. Det, är, ja. det, det har vi pratat om förut. Att, att är, eh, ja. är, är det 40 chans att börsen går upp, om man tror det, om man, sannolikheten 40 går upp så, så säger man ju det. Och mm. alltså, Så säger man att 30 procent står still, 30 procent går ner, ja, då har man sannolikt fel. Eh, eh, därför att de andra två alternativen eh, jag är tillsammans 60. Är tillsammans 60. Men, men, äh, men nu börjar jag till och med en optimist som jag känner en viss, äh, en viss motvind. Åt... Det kanske är det som är köpsignalen. Ja, det var precis det, det. det. jag ja. nu, nu blir jag lite köpsugen. Ja, ja. Så att jag tror nog så här, om jag ska gissa då. Som det här blir ju en gissning. Så tror jag ändå att nej. Det finns rätt mycket som ser ganska hyfsat attraktivt värderat ut nu mm. med den här nedgången. Så det kan nog bli en ganska bra vinter. Men någonstans blåser det upp rätt mycket så där frågetecken. Och det är väldigt svårt att, gissa att Ja, det kan vara så att toppen blir 2019 och det börjar vika av. Ja, då blir det en tuff börs. Så är det ju. Mm. Men det kan också vara så att det fortsätter ta fart. Jag vet inte. Och det är väl just det. Det är svårt att ha. Jag tycker det är jättesvårt att ha en stark jag, åsikt om 2019. Men... Jag säger att det är köpläge. Du ser det? Ja. Mm, Långsiktigt är det alltid ett köpläge. Ja, det är sant. Det är sant. <laughs> ja, jag, jag... Ja, men, men någonstans, det får man inte heller glömma, att, här, varför ger du in i börsen i Nej, första inte. läget? Har du nu en långsiktig tro på det? All, nu tycks alla säga att 2019 eller kanske 2020, då toppar ekonomin och sen så dalar det ett gäng år och så får vi lite problem. Eh, det är få som inte säger det numera. Ja, det, ja, det kanske är så. så. Ja, kanske ska mm. säga det då. Ja. Det kanske blir så att det toppar nu och det blir lite sämre. Men det betyder ju inte att det här med börs och aktier är ett förlegat fenomen. Utan... Nej, absolut jag, i, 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 Istället för att smita från frågan som jag gjorde förra gången så kan jag, kan jag ge ett lite, litet scenario, en tänkbar möjlighet som, som skulle kunna vara sant. Och Det är inte mitt huvudscenario nödvändigtvis. Men, men, men äh, scenario i alla fall. det är någonting man kan vrida och vända på och ja. fundera kring. Och det, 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 jag, tycker, jag, jag, jag känner ganska stora likheter med 2007. Det var ett läge då, då, börs, då, då vi hade en knallstark konjunktur och världen såg fantastisk ut på många sätt och det var tillväxt och vinsterna var höga och stigande. och, och det, var liksom, det, var, det var väldigt starkt. Och man pratade inte om att den här konjunkturen skulle gå ner utan det var supercykler och andra saker. Ändå så började börserna falla ganska mycket under 2007 och jag tror i slutet så var, så var, så var kurserna ner 20-25 procent eller någonting i den stilen. Och, och Då tyckte jag och många andra att det de började gå att hitta billiga aktier igen. Och Det tycker jag man ser nu också. Nu finns det rätt mycket som ser rätt billigt ut. Åh, vad är det här? P 10 och Det är ändå ett bra bolag. och sånt. Det hittar man nästan dagligen nu. Ganska mycket till synes billiga aktier. Men vi vet ju alla vad som hände 2008 och det var ju att, att det tog hus i helvete. Och, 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 Eh, saker och ting rasade och den där vinstestimaten kunde man bara kasta ut genom fönstret och det blev något helt annat. Och, ja. och, och kurserna föll 50%. Mm. Eh, så, så att det är, det är ju en... Det är ett scenario. En men scenario. vi pratar ju inte supercykler längre. länge sedan vi pratade superkonjunkturer. Nej men där... Lärde vi oss någonting eller har vi bara inte uppnått den euforin? Vi byter, ju, vi byter ju bara termer, termer på något sätt. Nej, vi pratar inte supercykler men däremot så pratar vi inte, tycker jag, tillräckligt mycket om att vinsterna kanske är strukturellt långt över trend. Så att säga. Vi använder inte ordet supercykel men, men eh, bolagen kommer in med supervinster här nu. Mm. Jättestark lönsamhet ja. och, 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 eh, i de, nästan alla bolag, nästan alla branscher. Lite förenklat. Det, vi har ju alltid undantag såklart. Men, men, men det, det, det går jättebra för näringslivet i, i Sverige. Det går bra i USA. Det går eh, bra på de flesta håll. Liksom. Så, så, det är inte supercykel, men å andra sidan <hör> Jag betyder ut mot någonting annat. Ja, jag mot ja. någonting annat. Sen får man också se, så här, vad har vi för risker där ute? Och, och, och 2007 så hade vi risker i form av äh, knasig bostadsutlåning och lite annat. Och, och, och Nu har vi andra typer av risker och man kan argumentera för att de kanske är lite högre också. Mm. Eller högre. Men det, där var ju det blir bara... fler i varje fall. Och det, det, det var ju scenariot, men det var bara ett scenario. Det ska ner härifrån. Ja, det andra scenariot är ju allt, såklart huvudscenariot och det är att det inte blir så utan att det blir på något helt annat sätt. För det är som Jocke säger, det finns ju inte bara <laughs> två saker som kan hända, utan det kan hända många olika saker ja. Ja. och det gäller ju som investerare att testa de här olika hypoteserna för sig själv och sen tycker jag vara positionerad på ett sätt så att man inte eh, går under Eh, oavsett vad som händer. Liksom. Att, att man, man, man ska både psykologiskt och ekonomiskt klara både ett sånt här 2007-2008-scenario eller det här som du säger Alex, att det blir bra igen. Mm. Eh, och och det, det är ju där man kommer tillbaka till den här balansen man måste hitta mellan hur mycket aktier ska jag ha, hur riskabla aktier ska det vara, hur mycket kassa ska jag ha. Eh, så, ja, det blir lite filosofiskt här. men... men så tänker jag. Men min... min, min, min... Vill, vill du koka ner det så är det fortfarande så här, jag vet inte. <laughs> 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 ja, ja, <men> tack, <laughs> det, det hjälper mig jättemycket. <laughs> jag, jag ska placera mina pengar. Yes. Uh, men det, jag, jag gillar ändå att köpa argumentet över att det är alltid bra att tänka i scenarion och framförallt ha någon form av plan för hur jag hanterar det. Ja. Uh, kan du inte hantera en nedgång på 50 procent det är få som kan liksom planera för det där. Men det är ju ändå en realitet. En börs kan gå ner 50 procent på ett år. Mm. Det har hänt. Inte en gång, utan flera gånger. Men eh, det är ju oftast kraftigt utlösande faktorer, så kallade svarta svanar. Och de har vi aldrig en aning om vad mm. de, de, de är. I backspegeln så tänker de dem att de inte vara så svarta utan vara lite mer gråmelerade. Att det där borde vi faktiskt insett och så, så tittar man efter så är det ju alltid folk som dessutom har varnat för de här sakerna. Ja. Eh. Vad har vi för sådana då? Vad är det folk varnar över som vi inte lyssnar på? Det är du? de här gamla klassikerna Nej, som är vad, tjatiga nästan. De ja, kommer alltid ja. tillbaka. Det är ja. hög... Eh skuldsättning i Kina till exempel, den som ja. alltid kommer som en svart svan. <laughs> ja, det är ju ingen svart svan. Det är en ljusgrå svan. Skenade bostadspriser ja, och lån. I Sverige, exakt. Ja. Italien och EMU. Det kan ja. bli en svart svan eller en gråsvan eller vad det nu men blir. Det är inte svart nog. Den kan komma inflygande när som helst. Nej, men, Nej, men, det. Inte, men det, det är ju som... Eh, en svart svan. Jag vet inte om subprime utlöste som en svart svan. Liksom. Det var väl rätt många som ändå kunde känna att det, var visst, att det inte var sunt i USA med den typen av belåning man kunde göra eller den typen av finansiering man hade i sin bostadssektor. Det var, var väl ingen överraskning. Eh, Nej, men sen. Det som hände 2007 var ju mycket det här att det, det, folk snackade om det. det var massa Liar loans pratade man om och det var problem på yeah. subprime-marknaden. Men yeah. man trodde att det var en liten isolerad grej. Yeah. Och sen så tog det ett helt år innan man förstod att hela världen brann på grund av det här. Och kanske det är det man underskattar mest då, de här Att man tycker att det är isolerade saker, alla ja. de här. Men man tar alltid det här med Kina. Jo, men det kan Kina hantera själva och så vidare. Och det är kanske det som är den största underskattningen. Att man, man ser alla de här sakerna, mm. men man underskattar följderna av det när det är väl händer. Och den gigantiska svanelefanten i rummet här, eh, <laughs> kanske är räntorna och inflation. Ja. Att, ja. att vi nu efter liksom, vadå, 10, 15, 20 år eller vad vi ska säga av fallande... Så där har vi tjatat om 150 poddar. Jag <laughs> att vet! Jag vet trots att Sparpoddar pratar om det <laughs> med många poddar så kan <laughs> ja. det ju faktiskt hända och det, och ja, det är delvis det vi ser nu att inflationen är olåg mm. <laughs> eh, och räntorna stiger. Ja. Men det biter lite grann. Om man kollade, förra veckan kom Facebook eh, som är i någon slags saga för makrointresserade Aha. som Fed släpper eh, över den ekonomiska statusen. Och det, det kan man ju se all, alla de här. Det nämns ju där från all, Det nämns där kom in rapporter från de olika Fed-distrikten och så sammanställs det. Och så här. Hur mår den amerikanska ekonomin? Och Där kan man ju verkligen se de här, så här klassiska. Det är svårt med kompetens, att få mm. kompetent personal. Det blir alltid dyrare att köpa råmaterial eller vad det än är. The inflation is coming. Vet, ja, men, men, is coming. Men, men, men det finns ju de tecknen i alla fall. Och det är klart att det kan väl bli lite knepigt. Kanske. Jag snabb, läste lite om Caterpillar som vi brukar nämna som en sån här Volvo-konkurrent. Mm. Ehm och kanske även, alltså det är, gruv, det är gruv, gruvcykel också, delvis med Sandvik och Atlas kanske. Men, men eller Epiroc är det väl nu? Va? Mm. Nej, men de kom med Q3. Det var liksom, det var superstarkt. Starkaste Q3 någonsin. Vinst per aktie upp 50 procent och volymer och pris var, var steg och var bättre och, och övertrumfade liksom lite oro för tariffer och inflation. Men bara det att man andades lite grann om det där gjorde att aktien föll 9%. Mm. Och, och det där har vi just, Ja. Och, och variationer på det här har vi sett i, i, i Stockholm. Ehm, och jag tycker vi ser det hela varenda dag nu. Att, ja men rock också när de släppte ja. rapporten. Ja. Eh, det, det, Ner 10% tror jag. Nästan. Ja det var så illa? Ja. Det Initialt är... i alla fall, så sen vet man ju inte vad det stänger. Men, men hur ska man tolka det då? För det är ju ändå kraftigt stigande vinster. Nej, men det är väl det här som vi varit inne på, att, att, att vi, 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 vi kräver väldigt starka leveranser i, i termer av vinster här och nu. Mm. Och Vi blir jätteoroliga om det avviker allra minsta på den punkten eller om framtidsutsikterna är det allra minstas eh, mjuka. Liksom. Och jag tror inte ens de var riktigt mjuka för Caterpillar utan det var mer att man pratade om att det fanns liksom moln där ute, inte att man hade gått på grund utan att det fanns liksom. Mm. Eh. Men Det visar ju vad nervöst det är för det är, det är nästan blivit så att man granskar vd-orden tycker jag, även de svenska vd-orden. Typ ungefär som när Fed lämnar ut sina ränteprotokoll. Mm, de har ändrat från svagt till vagt här. Ja, vad det. betyder det? Hur ska vi tolka synnerligen det? Synnerligen till väsentligt. Det har... Vad betyder det? Ja. Mer 5 procent. Mm. Det där hoppas jag att vi kommer är ifrån lite. Ja, men det, gör, ja. det, gör, det märks också i, tycker jag, i de eh, telefonkonferenser jag ringt in och lyssnat. Att, att eh, man blir väldigt, eh, vd blir väldigt försiktiga mm. när, när man också börjar fråga sådana saker saker. Men nu har du ändrat i vd-ordet här från det här till det här. Och så. Mm. Ja, men det är så kallat negativt tolkningsföreträde som gäller. Ja, just nu är det det och det, det är lite synd. Mm. Men, eh... Synd eller vadå? Varför vad skulle det vara synd? Eller är det såhär? Ah, Nej, det är för att jag tror att det, det hämmar lite. Man ja. kanske hade fått ut mer information om, om, om man inte hade fått så mycket fokus på varje ord. Det är sant. Ja, okej. Okay. Ja, för de är människor också. De ja. tänker inte på varje ord de säger. Men det är klart, det finns ju ett negativt sentiment. Vi letar negativa saker mm. att hänga upp det på. För vi har en tro om att det kommer bli sämre. Det, det kan ju göra att det fortsätter, tänker jag. Om... Ja flocken vill hitta negativa saker kommer de hitta det. Men det, är, det är, eh, jag blir förvånad varje dag hur, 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 mycket, hur mycket saker och ting kan falla på rapport. Mm. Eh, jag menar, så att, man kollar på Gränges här nu, ner liksom 10 procent. Eh, vi, vi hade de här Evolution Gaming, var ner 15 procent när rapporten kom. Sen hämtade den hem allting liksom nästan. Mm. Eh, Boliden är 15 procent. Eh, Axfood föll 8 på liksom någonting som var helt för mig obegripligt. Nästan lika obegripligt att Ica gick upp 10 dagar ja, efter. Exakt. Ja. Det är väldigt, starka, det är det är väldigt starka, eh, starka reaktioner åt båda hållen. Men eh, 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 i de här fallen som jag nämnde nu, då var det så här väldigt, väldigt, väldigt små avvikelser. Det var, det var inte, inga avvikelser att tala om egentligen mot förväntningarna om vi pratar om liksom analytikernas snittestimat på vinst eller, eller omsättning, utan det var små nyanser kring, kring marginalen framöver eller någonting sånt. Här. Men, men ganska obetydliga saker. Man justerar upp investeringarna pyttelite eller som i Evolutions fall så skulle marginalen bli liksom en tjugondel lägre eller någonting i den stilen ja. och, och då rasar den så där mycket. För att sen hämta igen det då. Men, men det, det är det här negativa tolkningsföreträdet som gäller. Ja. Det får vi väl se hur hela den här rapportperioden. Vad, vad, vad blir liksom slutresultatet? Men det känns nervöst. Det känns som att investerarna letar negativa saker att hänga upp det på och framtidsutsikterna ser lite lätt fallande ut. Mm. Det är väl någonting som är bra att ha med sig som investerare framåt. I vilket fall, oavsett om det nu blir en euf euforisk uppgång efter här som lite lättnad eller om vi någonstans håller oss kring den här börsnivån. Mm. Eller om det nu faller ytterligare. Sentimentet är negativt. Hur gör ni på SvD Börs Plus? Hittar ni några köpkandidater? Ja, vi hittar ganska många och det gör oss lite oroade kan man säga. <går> Från att gå liksom 2017 där det var väldigt ja, men svårt att hitta? Vi, tittar vi så här, i våras och i somras, då, då skrev vi neutralråd på löpande band och hade svårt att hitta köp, grejer som såg köpvärda ut med vårt sätt att se på saker. Nu är det, är det ganska lätt. Nu hittar vi ganska mycket som ser köpvärde ut och vi skriver ganska många köpråd. Ehm, ehm, men jag har en liten gnagande känsla att vi, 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 vi kanske är, är fel ute här. Att, att, det är inte bra. Nej men... men, men ja, det ser ju positivt ut men det kan ju som sagt komma någonting. Jag vill säga, I varje enskilt bolag så, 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 så tror vi på det vi skriver naturligtvis. Ja. Men, men jag kan ju tänka då att antingen är det billigt nu och att det är ett bra köpläge men, men det brukar inte vara så efter, vad har vi haft nu, nästan 10 års börsuppgång. Ja. Inte riktigt va? Nej, vad blir det? Ja, hur som helst, det är många års börsuppgång. Eh, ja, men säg från 2011. Ja, vi har haft några små hickar längs vägen och så där, men det var väldigt länge sedan vi hade en ordentlig nedgång och en ordentlig, riktig så att säga, björnmarknad. Eh, det brukar inte bli värsta köpläget utan att det kommer en björnmarknad emellan. Liksom, är min, en... 2015 gilts inte som någon form av björnmarknad? Det var ju lite jag har inte de siffrorna i huvudet riktigt. Det känns inte så i min... Men, men, men... men vi gick ju inte ner på årsbasis. Det var ju euforiskt där i februari, april någon gång och sen så tog det på hösten. Så jag vi stängde kanske 9% upp. Men vi var nog upp en 20 och sen ner 10-15. Ja just det. Ja, men definitionen på en björnmarknad ska väl vara till minus 20. Och, och nu såg jag någonstans att nu är det väldigt, väldigt nära att eh, v världsindex, exklusive USA, är nu nästan ner 20 procent från toppen. Ja. Det är ganska intressant. Oj. Ja, men jag tror det. ja, faktiskt. Men det är ju mycket såklart, jag menar Kina och även Japan tror jag har jätte jättedåligt och sådana saker. Och USA är klart klart ganska bra. USA är ju knappt ner det är ju ner från toppen såklart, men, men ja. det, är inte, det, är, det är väl runt nollan på året. tror jag. Mm. Men har du någon känsla då, när ni sitter och går igenom bolagen, finns det några sektorer som sticker ut som är lite extra starka just nu? Eller som har överraskat negativt? Eh, ja, alltså, det det, det, så, så fort man tar tag i någonting som, som har någon typ av anknytning till bygg och fastighet och dyrare konsumtion så ser det ju jättebilligt ut. Ja. Eh, och antar man bara försiktiga antaganden kring långsiktig marginal eh, och sen så man tänker sig någon slags normal börsvärdering på det här runt P liksom PE 12-15 då ser det ofta ganska billigt ut och det kan vara sådana här saker som eh, eh, jag, menar, jag ser inte att vi har köpt på alla de här men jag menar Invido och, och Nobia och, och eh, Byggmax. Eh, allt sånt här ser ju superbilligt ut. Mm. Eh, För det har pressats ner Ja, för att det, har, det, det, har gått, det har gått åt skogen. Ja. Uh, det har gått åt skogen verkligen. Uh, I någon slags bostadsfrossa. Den syns ju jättemycket på bostadsutvecklare som JMA som ju också är totalt helt, uh, nedpressade. Sänkta ja. och halverade och allting. Men de är inte intressanta då, eller är det för tidigt? Bostadsutvecklarna <här> har ju varit väldigt på tapeten här nu. Vi lutar åt att det är ett läge uh, vi har en bostadsutvecklare i portföljen som heter Alm Equity och den gillar vi för att vi tror att det är den absolut mest välskötta och i ett skakigt läge så kommer det uppstå bra affärsmöjligheter och vi tror att de är i en position att kunna dra nytta av det. Men, men det är ju nästan ett... Det är ganska konstigt av oss att ha den för att den är ju så mest intressant egentligen långsiktigt om det händer läskiga saker kortsiktigt. Mm. Så, så att, vilket sätt menar du då? Ja, för de gör affärer på det? liksom. Ja, men så här, Skulle jag vilja äga en bostadsutvecklare i tio år då är det tveklöst all equity. För jag tror att de kommer göra spännande saker om det blir riktigt dåliga tider. För ja. det är då de bästa affärsmöjligheterna öppnas. Men om det blir bra tider? Då kommer det inte bli någon raket uppåt för bostadsutvecklare. Härifrån. Utan, utan det som kan hända nu, nu pratar jag om verksamheterna. Det, då, det som kan hända då är ju att det stabiliseras så att de inte inte behöver så att säga paniksälja, vilket man ser på många håll nu. Att sådana här SSM och Oscar Properties och andra, att de liksom måste avveckla eh, saker under press. Ja. Men, men eh, jag driver iväg här. Eh, nej, men även, även mycket eh, det, det är mycket som ser ganska billigt ut om, om man vågar tro lite på framtiden och sätter en liksom, hygglig värdering på det. Men, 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 men... Man vågar tro. Vågar du tro på framtiden? Ja, ja alltså... <laughs> du behöver tveka så mycket. Det räcker, det är... du har svarat redan. <laughs> ja. så, jag, men, så här. Hur långt är snöra? Självklart ska man, ska man tro på framtiden. Men det är frågan om, om, om det blir bra igen om tre månader eller tre år eller 13 år. Ja Eh, och, och, eh, vi skriver om aktier utifrån utgångspunkten att man, man, eh, man vill vara delägare i de här verksamheterna under, en, under flera år framåt. Eh, men vi är ju inte dummare än att vi, vi, vi tror att det kommer bli jätte... Alltså, eh, vi har en långsiktig horisont men vi måste ändå tänka på vad vi tror om det, det kortsiktiga. Liksom. Mm. Eh, och, och då är det ju det, det kan man ju ha olika åsikter om, men, men vågar man blicka ut en tre år och antar att världen ser ungefär ut som nu i termer av att, att allting funkar och börsen funkar och, och, och konjunkturen är inte apdålig i varje fall. Då är det rätt lätt att räkna hem ganska mycket. Men joken är ju räntor. Ska de vara jättemycket högre så ska avkastningskravet på aktier vara högre och då kommer det se sämre ut. Den andra joken är vinsterna. Mm. Um, och, och från bolag till bolag är det svårt att säga att vinsterna är helt fel det, det ligger liksom i sakens natur. Mm. Men, men tittar vi aggregerat så kan man lätt tänka sig att, att vi nu har äh, men Vi har ju flera generationer egentligen av stigande vinstmarginaler och det kan ju inte fortsätta i evighet. Men, men det här, nu jag ja. svävar jag iväg. Någon gång vill ju protella... Eh, Proletariatet. Proletariatet. Ja, exakt. Också ha sin del av kakan. Eh. Så är det va? Ja, ja men antingen drar lönerna iväg som du säger, proletariatet, eller så är det <laughs> nya konkurrenter från Kina eller internet. Mm. eller så. Så, så att, Det finns ju massa effekter där ute som, som pressar ner vinster från tid till annan. Men, men, och så, när tittar vi på det här automotive, alltså fordonsrelaterat, då har man ju redan tagit ut förlusten i förskott här. Mm. Eh, ja, Gränges Autoliv, Bulten, alla biltillverkare i Europa handlas på P5. Ja. Man har ju i princip redan sagt att det här är färdigt och för nedläggning. Mm. Eh, och det är ganska aggressivt. Ja, verkligen. Jag fastnar någonstans där med 13 år. Tänk om vi ska behöva vänta 13 år till innan vi får se positiva. Då har vi liksom ett eh, depressionsscenario. Det känns ju så extremt osannolikt. Men jag vet inte om man tänkte det på 20-30-talet. Det hände ju massa saker längs vägen också. Ja det gör ju det. Det, det, det som hände... Det, jag, jag, jag kan inte förloppet exakt och vi kanske inte ska göra Sparpodden till Nej. en 1929-års depressionspodd. Men, <laughs> men du har ju ett kursras som kanske höll på då ett antal år som var jättebrutalt. Ja. Men, men sen, och sen så tog det 20 år innan du var tillbaka. Ja in och var tillbaks. Men längs vägen så var det ju spännande tider med både uppgångar och nedgångar såklart. Ja. Det är svårt att säga om vad vi ska tro om börsen framöver. I vilket fall, kul att ha dig tillbaka Peter i podden. Det var ändå lite i alla fall tankar och idéer om rapporterna som har varit. Och vi får väl helt enkelt liksom se vad det blir framöver. Det här var en stökig rapportperiod. Kanske att vi får se en liten återhämtning eller så är det här början på någonting större. Den så lever, lever får se. Jag tror att vi säger tack för oss. Det här var Sparpodden avsnitt 260. Tack snälla. Och så hörs vi igen nästa vecka. Ciao. Tack.